Hej alla vänner! Dags för ett nytt avsnitt utav Transroad USA och Postnords resa i USA. Om ni kommer ihåg förra gången så fick vi gjort lite uppdrag. Vi har ju en här, Pacific Airport. Located in Seattle, San Francisco, som vi ska försöka låsa upp. Det stora var ju att vi fick vi skaffade en körning här för våra tankbilar som ger mycket pengar. 500 000 i veckan, herregud. Ja, det är jättebra. Som sagt, vi kör ju 11 bilar på den och vi ska få en återkommande här. Där behövs ju 6 och där behövs ju 12. Och vi har 13 lastbilar. Kan vara kanske en för lite, men vi kör på det tills vidare så ser vi. Här har vi vår lilla... Vi har ju 4-5 olika typer av transporter också, vilket är bra. Då sprider vi ju riskerna, så att säga. Så det är alltid positivt. Jag tycker vi kör igång. Så ska vi se här. Quests. Unlock Seattle and San Francisco. Okej. Den declinar vi tills vidare. För det uppdraget har vi redan slutfört. San Francisco. Vi ser. Det är ju egentligen ett ganska lätt uppdrag. Där vi inte behöver anstränga oss speciellt mycket. Vi skulle kunna försöka hitta någonting med bara ett par lastbilar. Vi ska kolla här först förresten. Här har vi ett gäng lastbilar utan förare. Där har vi faktiskt ingen... Vi kör ju inte den typen. Jag har förmodligen gav ganska dåligt. Ja, precis. Men däremot har vi ett gäng förare med den livestock-typen. Som ni ser, vi har väldigt många förare. Vi skulle kunna göra oss av med några stycken faktiskt. Vi kommer ändå inte ha så många. Sen vi gör oss av med... Vi ska göra oss av med en. Vi gör så om vi tar bort alla som har över 60 cent per mile. Så kollar om vi har några andra vi kan anställa här. Vi ser den här lite billigare än de här. Den hyr vi. Den tar vi. Vi har faktiskt så och...
så här. Så skickar vi han. Vi skickar han. Och vi skickar han. Så, perfekt. Ska vi köpa några bilar? Nej, det behöver vi inte göra. Det räcker, vi köper några trailer förresten egentligen. Vi har ju ett gäng bilar. Confirm. Så. Säljs. Jag kan faktiskt sälja alla de här för att jag har ändå ingenting för dem att köra. Ska vi se. Den ska klara sig, den ska inte ha några problem. Vi kan behöva en sån bil till. Och då kör de med treaxliga bilar. Den ska inte ha några problem. Och där kör vi en dubbeltur nu, ja, precis. 11, 14, 12, då kör vi med plus 2 där, ja. Vi skulle ha en sån bil till kanske. En treaxlig bil. Den köper vi, skickar vi till Oklahoma. Confirm, och så köper vi en sån och skickar till Oklahoma. Så. Flatbed har vi ingen som kan köra. Då utbildar vi den här i flatbed. För de här killarna att göra. Som helst bara innehåller tre lastbilar. Den här exempelvis. Den kör vi på. Yes. Så. Och så.
överkapacitet på de bilarna, kan man lugnt säga. Väntar vi bara till den här killen får sin licens. Kommer jag ihåg om det tog en eller två dagar, eller två eller tre dagar här, men det vi låter det där och det. Så, har vi fixat det. Och han ska gå på det här laget då. Så, varsågod. Perfekt. Går det för de här? Vi kan köpa en till sån. Skickar vi den till Rapid. Yes. Så. Så har vi en kille som kan köra den. Så. Perfekt. Så bör de ju klara detta kit, tycker jag. Jag tänkte nämligen så här att om vi bara låter den vara som den är, så blir det plus 5 bara. Då kommer vi upp i 37. Då kommer vi inte klara hela det här questet. Men vi kan ju sätta en kampanj på den när vi ser hur det ser ut. När de börjar närma sig att ha såklart de flesta turerna. Så ser vi hur många dagar det börjar bli kvar. Så vi får köra en eller två vänder till. Så kommer det 10. Så kör han och det blir 11. Så kör han tillbaka. Då blir det 14. Och då kommer de bli idle. Så ja, okej. Ja, men det blir bra. Så han kommer bli 15. Han som är ensam. Han kommer köra sista turen. Med andra ord. Allting. Ja, så måste det bli. Ja, precis. Och som ni ser, det rullar på bra. Vi tjänar mycket pengar. Så nu kommer han ju ha 4. De kan gå till depån. Det är inte så noga. Så. Ja, de går till dem. Det passar perfekt. Och han kommer ju ha 3 dagar på sig att köra dit. Vilket inte är några som helst problem. Det är väl så här. Då kör vi den. En annonskampanj. På den här. 4 veckor. Yes. Så. Och tittar vi då. Så kommer vi helt plötsligt istället få 30 poäng. Så säger det 30 erfarenhetspoäng, eller om man nu ska säga det. Nu ska jag visa er om ni inte kommer ihåg. Om ni tittar här uppe alldeles strax. Den ska ju upp till 50 och vi är på 32. Och när vi nu satte en kampanj så får vi det gånger 6. Alltså 5 gånger 6 är 30. Så då kommer vi hamna på 60 och då kommer vi klara det här uppdraget som har 50. Så, som ni ser. Kommer Billy prata. We've completed your last task. What else is there to do? Let's see. You're almost there. You already managed to fulfill a lot of the requirements.
You still need to achieve the final rank of tycoon, though. Och det har vi redan gjort. Tycoon, det är vi. Okay, that should be easy. And you need to establish a special relationship with some car factories. Där har vi ju inte låst upp än den concessionen. Car factories. Those are the top-notch clients for us truckers. Cars are the most valuable freight, and car factories have the highest reputation requirements. Hmm. But there seem to be even more regulations with these clients. Not only do you need to take them away from Gordon Fox, you need to guarantee them a certain workload. Okay, I see. Well, seems doable. Shall we start? In order to deliver car contracts, we need a car trailer license. For that, we need to advance to the last rank of tycoon. I hope I'm not interrupting, but I decided to make things a little more interesting. I contacted all the national marketing distributors and convinced them not to work with you anymore. You did what? You heard me. You won't be able to launch any more marketing campaigns, and this won't be the last time you hear from me. Uh-oh. Vi kommer alltså inte kunna göra så här som vi gjort nu. Can he really do that? I guess he can. Man, what does he have on these people? He really needs to be taken down. Som ni ser så har vi låst upp en del såna här car dealerships redan. Vilket är positivt. Det ni ser, Detroit är vi färdiga. Det är en i Seattle där. Mycket tack vare vi har kört väldigt mycket olika typer av grejer. Vi kollar på kusten. Då är det den i Seattle. Och kan vi nu lyckats hitta någonting som gör att den kommer upp i 70 innan vårt kontrakt går ut här. Så hade det varit helt fantastiskt. Då vi ser här. Car dealership, det är den här. Har vi någonting vi kan köra för honom? Och i så fall var vi går igenom alla de här olika typen där. Här kanske. Nej, det är den. Ja, det är inte den. Den här är det inte. Den är det inte. Vi gör så här, vi går hit. Så kollar vi om vi kan köpa den. Det kan vi fortfarande inte göra, nej. Okej. Då behöver vi hitta ett annat sätt för att försöka uppgradera den, med andra ord. Vad kan tänkas behövas? Portland kan det behövas. Seattle behöver vi köra till med vad? Här är ju säkert någonting som också kommer komma med andra ord. Hur många lastbilar har vi? 4. Vi gör så här. Vi dunkar på den så kör vi den under tiden. För då får vi bra... Har vi några som är idle som inte är ute och kör? Nej, det kan vi inte ha. Alla är ute och kör tror jag nu. Eller? Ja, de är och gör andra grejer. Okej. Då kollar vi här. Skulle kunna hyra 2 till. Han ska vi hyra. Och 37 380.
37 370. Den blir då perfekt. Så. Så pausar vi och så skickar vi två stycken vanliga trailer till Rapid City. By Rapid City Coffin. Så tar vi dem där, ja. Perfekt. Så. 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 Vi sätter dig där istället. Portland och såg någonting här till Helena som krävde 5 bilar på 4 dagar. Men du, vi ska göra så här först. Vi ska flytta över alla de här till Portland för att det kan bli lite tajt annars om tid. Dumt, vi inte gjorde det för. Så, pang. Portland, Helena, därifrån, yes. Och då skickar vi alla de här på det här uppdraget. Så, så kan de utföra det under tiden. För där har vi inte levlat upp någonting. Så ska vi se om vi kan hitta... Vi kan köra den på mellanfart där. Så kan jag göra det under tiden. Vi ska ju ha grejer till Seattle helst här. Det är airport, det är ingenting. Nej, de har inte åkt dit. Det här kommer vi missa, det här uppdraget, bara för det. Ah, ja, det är inte så mycket vi kan göra åt. Kattens också. Då är det 20 timmar. Ja, vi kommer aldrig hinna med det. Kör på bara. Kom igen. Ja, du, det kommer ju nog faktiskt hinna ändå. Vad bra. Det är perfekt. Vi ska kolla i Rapid City här. Har vi någonting till Seattle dit? Nej. San Francisco. Den skulle vi kunna bygga på med faktiskt. Så. Yes. Det är ju lika bra att de arbetar när vi ändå... Vi ändå har dem, så att säga. Seattle. Det är staden det är. Det är flyget.
kan vi tänka oss Minneapolis kanske. Eller Detroit skulle också kunna vara ett sånt ställe. Som sagt, det gäller ju att hitta rätt typ av transport. Undra vad vi har hittat där för någonting då. Där har vi den. Där är den. Vi ska köra. Perfekt. Portland, Seattle. Bra, tack. Den ska vi köra. Vi ska alltså skicka alla trailer till Portland sen. Och så köper vi trailer i Seattle och skickar ner till Portland den andra typen så att säga. Vi säljer de här 6 stycken som vi har där, så blir det kanon. Det här gör vi på en snabb vända så att säga. Vi ska se här, kan vi till och med kanske hitta någonting från Helena ner till San Francisco härifrån. Som vi inte har gjort än. Och den här skulle vi kunna ta. Det blir en liten omväg, men vi kommer inte hinna den. Det är det som är problemet. 4 bilar, 11 dagar, den skulle vi kunna göra, men den behöver vi inte göra. 5 dagar. Nej, vi hoppar över det. Vi fokuserar på att försöka få gjort den här så fort vi bara kan. Oj då, nu åkte de 2 olika håll. Det är intressant. Fördelen som sagt att vi behöver inte bry oss så mycket med de här bilarna, vad vi ska ha för
för släp. Det är bara att dunka på dem. För allihopa de här, de är ju fyraxliga. Så det är bara att trycka på det släpet vi vill ha. Fördelen med också med att vi har reefer trucks där på dem då, eller där vi ska byta där, det är att de kräver ingen licens heller. Det är bara kylbilar. Det är en vanligt sånt med ett kylbilsaggregat, så det är ju inget konstigt med det. Och det är också väldigt positivt. Kom igen, kör på. Så, stopp. Du ska gå dit. Du ska gå dit. Du ska gå dit. Så. Så förbereder vi dem sen med... Perfekt. Kan vi göra så här. Där. Koppla loss. Sälj. Så. Så gör vi så att därifrån så köper vi den och vi skickar den så mycket som till Portland. By Portland. By Portland. Anledningen till att vi inte köper 6 stycken med en gång, det är för att skulle vi göra det så kommer vi inte att ha plats och utrymme för de släperna, för att de här drar ju, eller trailarna, förlåt, ja, trailersläp, det är lite samma sak. Så, bra, perfekt. Då gör vi så här. Du går dit. Du går dit och du går dit. Så. Som sagt, vi har ju inte platsen och utrymmet här. Hade vi kunnat ha ett gäng släp stående här också, det hade varit kanon, det hade funkat jättebra. Men nu har, den möjligheten har vi inte, utan det är ju 6 släp, 6 bilar. Och det är ju bara det vi har. Så därför måste vi sälja dem först. Så ska den sista komma in så också. Så, då säljer vi dem. Så går vi dit. Trailers. Den. Köper vi den och skickar till Portland. Yes, by Portland. Yes, by Portland. Så, perfekt. Skicka dit dem fortast. Möjligt i den snälla. Kanon. Då går vi dit. Gör vi så. Trycker på den. Hoppas vi på att vi har samma tur att den här uppdraget finns kvar. Uppe till Seattle. Det är den vi ska göra. Kollar vi här. Inte den, vi kollar den. 70. Ja, men det kan bli perfekt. 5 bilar, vi har 6. Kanon. Kör på, kör på, kör på, kör på, kör på och kör på. Så hoppas vi på det bästa med tanke på att 48, 50, 60, 22 ska vi ha då. Och vi får 24 på. Ja, perfekt. Vi kommer maxa upp den. Perfekt. Den ska upp i 70. Och vi behöver 22 och vi får 24. Om vi inte gör den här i tid.
Nu kom det ett specialuppdrag här. Åh, herregud, 21 miljoner. Från Salt Lake City. Vi tackar nej till det för stunden, för att just nu fokuserar vi på lite andra grejer här. På att försöka maxa upp den här. Vilket jag tror vi kommer klara av alldeles strax. Så, nu har vi bara en kvar. Då borde den gå upp i taket. Okay, both car factories are on our side now. That's good. If we want to deliver their freight, we need the car trailer concession. And for that, we need the next rank. Och det kommer vi att klara också. Wow, the highest rank! We are now officially a tycoon! Right, totally awesome. But our work doesn't end here. Let's fulfill those contracts, and then we can finally take over Gordon Fox. Okej. Då behöver vi göra så här att nu kan vi köpa den här. Perfekt. Nu är det maxat. Som sagt, det går rätt bra för oss. Vi har mycket pengar. Och nu ska vi göra så här att när vi ändå är här uppe i det här lilla hörnet. Först ska vi låta dem gå tillbaka till depån där. Så, perfekt. Går vi in till Portland. Vi går in till den. Så, och depån där. Koppla loss. Och så ska vi sälja dem här. För nu ska vi hänga på biltrailer på de här. Och här har vi fyra stycken fyraxliga bilar, eller sex stycken fyraxliga bilar. Vi har fyra stycken som inte har någon typ av utbildning. Hittar vi två stycken förare till. Den här hyr vi. Och den här hyr vi. Perfekt. No licenses. Vi gör så här först. Vi går hit igen. Så går vi dit. Och så byter vi. Vad coolt med skägg och grejer. Herregud. Dig tackar vi så mycket. Du har inte fått göra så mycket. Men det var kul så länge det varade. Dig tackar vi också så mycket. Så, nu har vi sex stycken förare. Som vi ska utbilda i bilhantering. Eller vad man ska kalla det. Då går vi dit. Så går vi till våra förare. Det skulle funnits en här där det var. Som var idle eller någonting. Där, eller som inte hade någonting att göra. Som man kunde trycka på. Dig ska vi utbilda. Car, ta 3 dagar, start training, det ska vi utbilda i car, perfekt, det utbildar vi i car, utbildar vi i car. Utbildar vi i car. Och den sista utbildar vi i car. Så. Då kommer vi ha 7 stycken. Han har ju alltid, om man säger så. Så att det, han har ju allt vår kära bild där. Perfekt. Vi kan starta igång. Så kan vi gå upp dit så länge. Så köper vi trailers. Nu ska vi ha car trailers. Den enda som vi inte haft innan, det är ju den här. Så, buy. Skickar vi till Portland. Confirm. Buy. Skickar vi till Portland. Buy. Skicka till Portland. Buy. Skicka till Portland. Buy. Skicka till Portland och buy. Skicka till Portland. Så.
Perfekt, nu har vi fyllt upp de bilarna också. Och som sagt, fördelen är, nu hade vi ju redan fyraxliga bilar. Så att det här var ju helt suveränt. Det var därför vi inte bytte ut någon bil heller och höll på att trixa med det. 66 släp, 66 bilar och 66 förare. Alla är ute och kör. Perfekt. Ska bara de här killarna och tjejerna utbilda sig. Vi trycker på car så ser vi när de är klara. 3 dagar skulle det ta. Jag vet inte hur många dagar det gått. 1 kanske 2 på sin höjd. Jag tog en liten sipp med vatten här bara. Som sagt, pengarna rullar in, det går bra nu. Det finns en låt som heter Perfekt. Paus. Hon, madame får en. Den får en. Den får en. Han får en. Han får en. Och han får en. Kanon. Tackar. Seattle. Nummer 1. Car. Och det är ju den här vi vill göra. Nu ska vi se här. Fullfölj 10 kontrakt i tid. By Hatch Manufacturing. Okej. 10 kontrakt i tid ska vi ha. Här har vi ett trebilskontrakt. Hittar vi 2 trebilskontrakt så kan vi köra 2. Ja, det hittar vi. Helt magiskt. Yes. Hon kan få köra på den, han kan få köra på den och han kan få köra på den. 2:an från Seattle. Used cars. Okej, coolt. Nu är det ju den här som vi fokuserar på. Den här tar vi, för då blir det 1 kontrakt. Det blir kanon. Det är bara 1 vända för dem. Och det klarar de av på 2 dagar. Så. Borde den här avspegla sig sen när de... Så, perfekt. 1 kontrakt utfört. Har vi någonting tillbaka härifrån? Till Seattle för de här. Det har vi inte nu. Då går vi dit istället så kollar vi. Lastbilarna. Seattle, Portland. Det är perfekt. 1 dag. Ja, vi chansar. Jag hoppas att det inte tar längre tid för dem att köra. Kom igen nu då. Gasa på. Det här borde fungera. Yes. Perfekt. 2 och 3. Kanon. 2 kontrakt. Jajamän. Det här är ju lite fördel med att ha små kontrakt. För att det gör ju att det går snabbare att fullfölja de här typerna utav
uppdrag, om man säger så. Kollar vi här. 5 bilar. Där är det en som behöver 3 bilar. 10 bilar. 8, 5. Och den hade ingenting med bilar att göra. Då kör vi den här. Rapid City. Där har vi gott om tid på oss också. Yes. Kör vi dem där. Så. Som sagt, de ger ju extremt bra med pengar också. Den här är ju 2 miljoner. Den ger inte lika mycket, men som sagt, det... Nu börjar vi prata pengar helt plötsligt. Den här vill man inte heller missa, för då får du en penalty på 4 miljoner. Ni tittar här alldeles strax. 4 miljoner, strax över 4 miljoner. Som sagt, så den vill man ju gärna fullfölja, den här. Förra månaden gjorde vi 10 miljoner i vinst. 18 miljoner i intäkter. 7,5 kostnader. 10,5 i vinst. Så det är bra balanserat. Den här är en penalty på 1,4 miljoner. Är det en penalty på den? Min fråga är om vi behöver ha 14 bilar på den här. Jag är ju tveksam till det. Kan vi inte rycka en bil härifrån? För den här klarar ju sig... Ja. Den har 12. Den här skulle vi kunna rycka en bil faktiskt. Charlotte, Kansas, det är den vi tjänar minst på. För här har vi dubbeltur som vi tjänar bra på. Här har vi en dubbeltur som vi tjänar bra på. Här har vi en dubbeltur som vi tjänar bra på. Den här tjänar vi inte speciellt mycket. Vi rycker en bil här helt enkelt. Vilken är äldst? Och här är ju egentligen en till och med redan i maintenance. Vi kollar först på dem och ser om det är någon som är äldre. Som är ännu sämre. Och där var en som inte var bra. 450 är den som är sämst. Bra. Du, tjejen. Du får åka till... nu ska du få åka en bit här. Du ska få åka hit upp. Ja. Så. Varför får hon åka dit, kanske ni undrar över då? Jo, för att dels så ska hon få utbilda sig, för hon har ju ingen licens. Det är det som är så bra också. Sen så ska behöver vi ha en vi behöver ha, vänta lite förresten, vi behöver ha en fyraxlig bil till henne. Det behöver vi också ha. Oh, perfekt. Yes. Den köper vi, skickar vi till Portland. Nej, vi har inte utrymme för den än. Aj, aj, aj. Du, vi gör så här. Pausa inte, utan kör på nu. Ja, kom igen.
vad är min dam som ska upp till den här? Där är hon nog. Kör nu bara så att vi kan få sålt din bil och ditt släp. Så jag kan få köpt den där bilen nu. Så, tack. Sälj, yes. Sälj, yes. Nej. Vi kan köpa den i alla fall. Så är den redan förberedd. Okej, då gör vi så här. Vi trycker no licenses, så vi har ju bara en. Det var en kvinnlig förare, det är hon. Hon ska utbilda sig i car. Start training, hon kommer att bli dyr. Spelar ingen roll, det löser sig. Ja, det är inte farligt ändå. Så. Vi ska se, fyraxlig bil, tack. Tre, nej. Han hade ingen fyraxlig bil. Okej. Hade han en fyraxlig bil? Ja, det har han. Men den är ju säkert värdelös. Så det var inte mycket att hänga i ranen. Vi får göra så, vi får köpa den ändå, så får vi byta ut den helt enkelt sen. Nog inte riktigt chans. Så. Så går vi dit och så kör vi igång och så väntar vi till hon är utbildad. Så hinner bilen komma dit, så kopplar vi på dem. Eller de kopplar på sig själva, tror jag till och med. En av de första gångerna vi kliver över 40 miljoner i kassan. Så, perfekt. Du sätter dig där. Och så gör vi så här att vi sätter dig på det som var 20 dagar för att så safear vi lite där. Vilket gör att de kommer vara 4 på det. Ja, men du, vänta. Jag har sett fel. Det var ju 5 bilar. Aj, aj, aj. Aj, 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 aj. Det här var inte bra. Frågan är om vi ska lämna den helt och hållet. Jag tror vi gör det. Det gör vi. Yes. Tack så mycket. Vi river det kontraktet. Du ska dit. Du, nej, det spelar egentligen ingen roll förresten. Ja, du kan åka vart du vill. Det har ingen betydelse. Den. Vi ska köpa 6 stycken släp till. Portland.
nycklarna till Bismarck då? Ja, vi har ju... Vi kan ju inte det. Vi får ju vänta till alla de här har gått in i sina depåer. Så, vi tar allihopa på samma gång. Det är lika bra. Så, Oklahoma, koppla loss, sälj, den hade inte gått mycket så den ska vi inte sälja, nej, den kan vi byta ut mot någon annan. Det är möjligt att det var någon annan bil som var så också. Så, yes. Där skickar vi dit. Så, du har också en ganska ny bil. Sälj, yes. Där skickar vi dit. Skickar vi bilen bara. Den kan vi sälja. Och den kan vi sälja. Så. Och du är på väg. Fyraxliga bilar. Inga mer där. Snälla gärna ett par fyraxliga nu. Nej, där fanns ingenting. Det var bara tre. Det var ju där vi var, förlåt. Här. Här har vi en i alla fall. Vi kommer ta det skräpet som finns nu, höll jag på att säga, men det kanske inte var riktigt rätt uttryck, men vi brukar ligga på de som ligger som är maxer annars normalt sett, men för att klara av de här uppdragen så får vi ta det som finns tillgängligt. Så. Vi ska gå dit och så ska vi göra så. Så går vi på no licenses så ser vi här om vi har några som inte har någonting. Den hyr vi. Där hade vi en till. Där har vi en till. Och några här utav de här som kommer att vilja den. Och inte speciellt dyr. Han var inte heller speciellt dyr. Nu, vänta lite, nu måste vi göra så här. Kolla här lite. Så vi inte har några i några... Nej, vi har inga på service. Tack så länge för dina insatser.
för dina insatser. Vi behåller en för stunden. Så, mer bilar till folket. Vi gör så här, vi tar den. Köper 6 trailer. Portland. Så, perfekt. Bilar var det. Det var väl här vi köpte den enda fyraxliga, precis. Här har han fått några nya kanske. Nej. Han kanske har fått några nya. Nej, 2 dagar. Hur är det med Detroit? Har du några fyraxliga? Ja, det har du. Du har 3 stycken till och med. Bra, tack så mycket. Som sagt, det är inga superbilar, men de är inte superkassa heller. Vi får ta det vi får, som sagt. Just nu är det viktigast att försöka rädda kontraktet. Här, snälla. 4-axlig. Yep. 2 stycken. 3 stycken. Gött. Perfekt. Portland confirm. Bye. Portland confirm. By San Francisco kan vi inte göra, för vi har maxat där. Ja, bra. Nu ska vi se. Där. Jag ska bara se vad han har för bilar här. Om det är någonting att ha när han har ingen, så att det är skitsamma. Så. Bra. Där är ett släpkort. Så ska vi köpa ett släp till. Trailers. Varför? Jaha, han kanske inte kan sälja några mer. Men vi kanske har kört upp hela hans lager. Det är ju fabulöst. Nu väntar vi bara på att personalen ska utbilda sig och på att bilarna ska komma. Trailers, nu då. Yes. Perfekt. Portland, tack. Så. En, 2, 3, 4, 5, 6. Kom igen. Koppla på där. Perfekt. Tack så mycket. Tack så mycket. Spelar ingen roll vad ni har för. Ni ska ut och köra. Och ni ska köra på den här allihopa faktiskt. Den här ska maxas upp så att vi inte förlorar det uppdraget. För där ligger vi nog lite efter nämligen. Så, kör på. Här är en två, ja det var 2 axlar bilar, ja de kan vara så länge. Det har vi inte tid med just nu. Här har vi en förare till, så perfekt. Behöver vi ha en förare till som kan köra det. Då gör vi så, går dit.
har vi en förare här. Utbildar honom i car. Han kommer bli dyr, men det spelar ingen roll. För att det är han vi behöver till den här. Han skulle vi kunna sätta på ettan eventuellt. För nu tror jag att vi kommer klara den här utan några större problem egentligen. Då har vi 9 bilar på den här 5 truckars som sagt. Trots att vi har kört massa släp och massa bilar så går det fortfarande fantastiskt bra. Kan stå här istället och kolla, så blir han klar här snart. Specialkontrakt, nej tack. Han borde snart vara klar med sin utbildning här. Där har vi det. Så kommer han kosta 68. Det var inte så fullt ändå. Hur ser det ut på det här kontraktet? 11 dagar, 32. 28 dagar. Nej, ja, den här. Vi sätter honom där också. Det spelar ingen roll. Då går det fort. Det går fort som snus. Fyraxliga. Treaxliga. Här har vi tvåaxliga. Hur ser de här bilarna ut? 400, 460. 500. Perfekt. Då kan vi byta ut två av de här. Monsterbilarna så att säga. Som har gått långt. Bra, vi tar de två översta. Du kan gå. Vad kör du? Chicago, New York, depå i Washington. Depå Indy kan du gå till. Där. Och vad hade du? 490. Ja, perfekt. Då går du till Indy. Och så drar vi den dit. Och så drar vi den dit. Yes. Så åker vi till Indianapolis. Så väntar vi på de här bilarna. Varför gör jag så då? Jo, det är för att servicen på de här bilarna börjar ju bli lite serviceintervallen, om man säger så. Den blir sämre och sämre, alltså de behöver servas oftare, vilket kostar pengar, men också att de inte kan köra lika mycket. Så förr eller senare så behövs bilarna bytas, det är bara så. Vi låter bygga två komma in där. Så. Ni ser här, service 43 000 miles och på den 70 000. Så vi gör bara så, vi swappar bara bilar. Så, koppla på den. Den ska vi swappa, så, koppla på. De har fått nya bilar som inte behöver servas lika mycket. Det är perfekt. Den säljer vi samtidigt. Och den säljer vi samtidigt. Så, det behöver man göra med jämna mellanrum som sagt att... Så kan vi sätta en där, så kan vi sätta en där och så gör vi så. Perfekt. Och hur går det för det här uppdraget? Det börjar att bli bra. Rapid City har vi några gubbar i nu. Bra, då gör de ingenting. Då går vi på det här. Så slutför vi det också, så slipper vi att tänka på de här. Killarna och tjejerna. Så, du börjar bli klar. Då går du på ettan.
inte gå på ettan. Strax kommer vi ha gjort klart det här. Jag tror vi har, ja, vi har fyra bilar kvar som behöver levereras. Nej, det var ju fel. Det var ju dit den skulle. Så. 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 Och den har vi klart. Ja, perfekt. Då är det den kvar bara. Bra. Och då blir det tre där. Ja. Kanon. Ska faktiskt göra så här. Vi ska kolla när vi har nog slut på sina bilar igen. För nu har vi faktiskt utrymme här. Där. Så ska vi se här. Här är det ju den jag ska trycka på. 4. Yes. By Portland. Confirm. By Portland. Confirm. Hur många bilar till har han? Han har två till. Det är ju helt magiskt. Vi ska se här. Vi ska göra så här. Ja, ni kommer börja gå in nu. Ja, precis. Du var den 600. Det är samma som den var. Ja, precis. Har du för någonting? Du också en 600. Du var den 600. Du har inte en 600. Där ska vi skicka upp till Portland istället. 600, 600, 600. Jobb. Du har inte heller en 600, men du hade en hyfsad. Och du är för någonting. Du har en 600. Vi skickar dig också till Portland. Och du är också en 450. Kom igen. Och du för något en 600 380. Du ska också upp till Portland då, ja. Men hallå. Ska dit. Kan inte det. Bra. Men hon inte kommit dit än. Så ja. Har du 350. Den kan vi sälja. Du får den istället. Koppla på. 450. Vi har en 380 på väg uppe. 490. 490 skickar vi dit också.
Så. Så ska vi sno en av de här till. Skicka den till. Vad har vi som är nära där? Rapid City, det spelar ingen roll. Det har ingen betydelse. Bara köp den och skicka iväg den. Så inte han hinner köpa den. För då kan vi göra så här. Du köper det här kontraktet, det är ju helt otroligt. Se nu till att köra klart det här kontraktet så jag blir av med det. Så, tack. Nu vill jag veta vad alla bilar det har för någonting. 600, 600, 490, 600, 600, 600. Där är en som felas. 600, 450. Bra, du åker dit. Hallå, du ska åka till den depån och du ska åka till den depån istället. Bra, det är bara 600 där. 450, 490, 380, 350, 600, 600. Den skickar vi till San Francisco istället. Nej, hoppa det då. Vad bra, nu har vi en bra flotta som står redo här för att de här är 600 alla dem, så de är snabba och bra. Så, den här 490, 450. Du kommer få den bilen istället. Den säljer vi. Så. Sätter dig tillsammans så. Känns det bättre i alla fall. Kopplades inte det ihop. Så. Ja, som sagt, det var det gänget med 600. Den har 600. Där saknar vi en. Den har ändå en hyfsad bil. 490, 600. 450, 450, 600. Då är det en utav dem. Han kan byta exempelvis. Eller han. Det spelar ingen roll. Vi tar han. Så, den.
Säljer vi. Ja, tack. Bra, för då har vi två i marginal nämligen. En. Två. Två. Tre. Då är det tre bilar vi behöver. Tre 600 för att ligga med maxade bilar så att säga. Med det så tror jag att vi rundar av för idag. Jag tackar så jättemycket för visat intresse. Vi har kommit en bit på vägen som sagt, som ni ser. Vi kommer kunna beta av de här lite snabbare nu med tanke på att vi har 13 stycken såna här bilar, och vi kommer kunna köpa några till som sagt. Vi har 6 där, vi har 5 där och vi har 2 där. Gillar ni det vi gör, tryck gärna på tummen upp och glöm inte att prenumerera så ni inte missar något avsnitt. För på Snords resa här i USA. Tack så mycket, ha det bra och glöm inte, stay safe.